Ja, välkommen tillbaka till den här episoden av Motorsport idag podcast. Jag vet att det var ett bra tag sedan sist. Det har sina förklaringar då man har grejer att göra i vardagen. Men det hindrar inte oss från att komma tillbaka med en väldigt, väldigt intressant podd. Det är mycket nu som ska betas av. Den här podden får ta den tiden tar för att det finns lite att samtala om. Men som vanligt, jag kommer inte att diskutera ämnena ensam. Utan det kommer även ske med vår kära panel Mikko från F1 Start och Roger Hemberg. Välkomna tillbaka mina kära vänner. Tackar. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, oj, var ska vi prata? Det har kommit nya bilar. De ser annorlunda ut från 2016 på i princip alla plan. Bilarna är släppta, bilarna är testade under första veckan. Vi har Ross Brawn vid rodret som Sporting Director. Vi har nya specifikationer av bilar. Och det är mycket som vi ska beta ut av. Ja, jag tycker vi hoppar in i det rakt i smeten som vi älskar att göra, och vi kan väl egentligen bara snacka om specifikationen specifikt, och vi kan säga att däcken är 25% bredare än förra året. Framdäcken går från 245 mm till 305 mm, bakdäcken från 325 till 405 mm. Blir vi också bredare från 1800 mm till 2000 mm. Framgivingen går från 1650 mm till 1800 mm och får även det här året en så kallad deltaform likt en flygplansvinge. Det så kallade T-trace-sektionen på bilen blir kortare, medan bargeboarden tillsammans med golvet, som nu är 20 cm bredare, kommer att generera bra mycket mer downforce än året innan. Från den 21 till den 26 februari har bilarna lanserats. Renault var först ut och sist ut var Toro Rosso, Red Bull och Haas. Och det skedde i Barcelona de senaste tiderna. Och vi har ju också testerna då som skedde från min födelsedag den 27 februari till den 2 mars. Nästa vecka så kommer det ju att vara så att testerna kommer att gå in i ytterligare ett skede, och vi ser ju mycket fram emot det. Med den introduktionen, killar, vad är eran taste och era infallsvinklar på årets nya reglemente? Reglementet har jag så mycket över, men bilarna ser fantastiskt snygga ut. Det är skönt att bli av med det här stora höghuset som det tydligen kallas numera. Så det är riktigt att bilarna är bredare, vet du, det märks ju inte av jättemycket, för det är i princip samma proportioner, men det är ju stor skillnad på vingen där bak och deltavingen, att den är lite böjd där framme, ser ju lite pilformad sådär, så det ser riktigt riktigt ballt ut faktiskt. Synd bara att de inte har lite snyggare däck, att de kör på med de här från tummarna eller det. Det är inte läckert. Ja, Roger. Ja, jag kan ju bara fylla på. Jag vet inte vad det egentligen så stoppar. Jag vet att Pirelli själva ville ha lite bredare tum och sådana saker. Men det måste ha med aerodynamiken och stallens motvilja att göra att det så fundamentalt givetvis förändrar bilen, om vi nu bara ska prata klart om det ämnet. Jag tror att Nico säger att det hade givetvis varit mycket häftigare att se 16 tummar eller något liknande. Men det är väl någonting som gör att teamerna tycker att det påverkar aerodynamiken så fruktansvärt mycket kontra 13-tummarna. Men det hade varit snyggt. Pirelli får inte som de vill där. De vill ju ha bredare och snyggare däck. Men nej, nåväl. Men i vilket fall som helst kan man väl säga det. Att det är imponerande att redan efter första testveckan i Barcelona så är man alltså över 3 sekunder snabbare än poletiden, som då sattes en bit in i säsongen i väl beprövade bilar i fjol. Så att säga att det kommer gå minst 5 sekunder snabbare än någon underdrift. Det kommer ju putsas rejält med sekunder innan vi kommer. Så att en sak är klar. Bilarna är brutalare. De är snabbare. Och förarna kommer verkligen få kämpa mycket mer med både fysik och sånt för att ratta runt bilarna. Så det är ju kul. Det var ju det de ville. Absolut. Ja, men de har ju precis satt liksom fingret på exakt vad det är som vi ville ha. Och det här är ju exakt det som man har velat ha från Formel 1. Och bil, det verkar som att bilarna är brutalare och svårare att köra. För det är många som har varit på gränsen av vad bilen klarar av. Och så det är kul att se redan så här tidigt. Jag tänkte att vi ska gå tillbaka till 2010 och stanna kvar i 2017 på samma gång. Och vad menar jag då? Jo, hajfenorna.
är ju det som har varit på agendan. Och jag tänkte innan vi går in på djupet runt vad de gör och utseendet, vad tycker ni om introduceringen av hajfenorna i Formel 1 rent allmänt sådär? Ja, utseendemässigt har jag inga större problem med dem. Jag tycker inte de stör jättemycket. Sen är det ju skillnad. Tittar man exempelvis på Force Indias lösning som var en stor jävla fyrkantig silverklump, så är det kanske inte jättesnyggt. Däremot, om den är lite så här formad där bak, eller som Sauber har gjort, att de har gjort bilen är blå men själva den är svart så den försvinner lite, så nej, jag har inte jättestora problem med det faktiskt. Det blir lite annorlunda jämfört med hur en F1-bil brukar se ut, men då var ju den här höga bakvingen mycket värre än hajfenan, tycker jag. Absolut, jag håller faktiskt med dig där. Den var bra mycket värre än, jag tycker det smälter in på ett bra sätt verkligen. Vad säger Roger? Jag tillhör den klassiska stammen. Jag vill inte se hajfenan. Jag tycker den som en station wagon, det vill säga en kombi i profil. Jag skulle gärna vilja att Ross Brawn driver igenom det han har pratat om, att försöka förbjuda hajfenan. Men det kanske är att jag bara är konservativ. Egentligen så borde jag kanske inte tycka annat. Men jag vet inte. Det är någonting i den som en bil ska slötta ner i bak mot vingen, och vingen ska vara det stora elementet tillbaka. Men det, jag är nog traditionell, tror jag bara. Ja, men Ross Brawn hade ju också, som du säger, också varit inne på att han skulle försöka iron out lite grejer, att få bort lite sådana saker. Så vi får se om det blir att hajfenan blir mindre synlig eller inte där alls. Men det är ju intressant. Men liksom, det är många som undrar vad den gör specifikt, och det är väl egentligen bara det att den är till för att maximera effektiviteten runt bakdelen av bilen då, när vi då har fått bilar som har annan karaktär än tidigare år. Det är liksom eftersom att bilarna är lägre, bredare och dessutom då har lägre och bredare bodywork, så kommer ju liksom det bli en störning av luftflödet runt intagen till exempel, och då måste man lugna ner och styra luften med den här hajfenan. Så det är det som är dess huvudsakliga uppgift, att få ett jämnare flöde runt bakvingen helt enkelt. Om man ska fortsätta på just ditt inlägg, vad som hände med årets reglementer här, så är det ju också att Lewis Hamilton har gått ut och sagt att det kommer vara större omkörningar och sånt, så det ska bli spännande att se om de konsekvenserna stämmer, det vill säga att lösningarna med bilen i sin helhet gör att det blir svårare att ligga i suget eller inte, för det är inget som egentligen FIA vill komma ifrån, en så att säga close fighting. Nej, men det har ju varit också en jättestor debatt. Jag tror även jag och Micke har ju varit inne på det väldigt mycket, om att vi trodde att det kanske skulle bli ett resultat av de bredare bilarna, att det blir svårt att köra om. Jag kan ju säga att Monaco, det kommer inte att bli en enda omkörning där. om det ser ut så här i alla fall, om bilen är 2 meter bred, då ska du vara Max Verstappen eller Maldonado om du ska våga köra om i Monaco. Det är ju ett som är säkert. Men vi hoppas att de har fel. Alltså jag hoppas att effekten av DRS ska bli så minimal som möjligt, och att vi får så mycket omkörning som möjligt. Jag vet ju, Bahrain till exempel är ju alltid ett race som levererar bra racing. Albert Park levererar också för väldigt bra racing. Malaysia med flera. Jag kan hålla på hela dagen och sitta och nämna bra race. Så att jag hoppas att de har fel, och vi får se hur det blir i Melbourne. Jag tycker vi ska gå in på Ross Brawn. Vi har ju redan berört det lite grann, men vi borde gå in på det djupare. Och det finns så mycket att prata om. Han kom ju in som Managing Director of Motorsport för Formel 1. Och för mig så är det ju ett självklart val av personer. Han är så kompetent, han har varit med i svängarna tidigare, han har varit med i Ferraris framgång, han har drivit Brawn-stallet, han har varit i Formel 1 så pass länge att det är en väldigt rutinerad person att ha i de här kretsarna. Det känns väldigt uppenbart om du frågar mig. Men han har sagt väldigt mycket intressanta saker, och jag tycker ändå att en av många intressanta saker som han har berört är ju det här non-championship race som
dök upp där för några dagar sedan här. Och jag tycker det är lite intressant, för när jag hör non-championship race så tänker jag direkt på typ saker som The Clash eller The All-Star Race i NASCAR, där de har race som liksom hör utanför själva racingkalendern, om man får säga så. Och jag tänkte, vad tänker panelen, vad tror ni att det är en bra lösning, en bra, bra grej att ha i Formel 1? Börjar du, Roger? Ja, jag tror det var ju ganska pinsamt för Formel 1 att starta ett Formel 1-kvalsystem som absolut inte fungerade. Det var ju inte alls, de hade ju inte kalkylerat med de följdeffekterna det skulle få. Jag trodde de innan att det skulle vara ett shootout. Man satt och analyserade varandra och sen gick ut och satte tider mot varandra. Man hade fullständigt missat faktumet att ett invarv och ett utvarv tar extremt lång tid i Formel 1. Du har inte alls den flexibiliteten att kunna gå ut, utan du gick ut och chansade när du trodde att bilen var, eller banan var så optimal möjligt utan att bli utslagen, och sen höll du tummarna på att det stämde. Så det misstaget får inte Formel 1, världens största motorsport, göra om igen. Och med det sagt så känner han att det är möjligt att vi ska prova saker, men vi ska inte prova det i ett världsmästerskap och sen ändra. För det är klart, det var pinsamt, tycker man ju, när man pratar om världens största motorsport. Mm, mm. Absolut. Nu när du det var ju som vi pratade faktiskt för ett år sedan när vi satt här. Ja, absolut. Så vad sa du? Nej, ja, absolut. Jag håller med dig. Jag håller helt med dig. Alltså, jag vet att vi pratade om det nämligen för ett år sedan när vi satt och diskuterade upp säsongen då. Och då vet jag att jag bubblade redan då om att säga att, men har de verkligen tänkt igenom hur det verkligen blir på in- och utvarven? Har de verkligen, jag var väldigt skeptisk redan då. Väldigt många hoppade såklart att det skulle vara, nu har vi ett spännande nytt kvalformat som gör att kvalet är roligare att se på. Men man måste förstå att sporten är mer komplex än så. Så att, det tycker jag är smart av Brådn helt enkelt. Absolut. Ja, jag undrar bara lite så här, om man ska testa någonting. Säg att man skulle exempelvis testa ett kvalformat, skulle verkligen, eller om man skulle testa med att köra ett långlopp och ett sprintlopp, räcker det verkligen med ett race? Det var min första tanke när jag hörde det där. Jag tror, för ofta så behöver man kanske ge det några lopp innan det liksom smälter in, och när man gör större ändringar. Så det, visst, man kan ju se de här stora grejerna, om det inte funkar överhuvudtaget kan man ju se på en gång då. Ja, men annars tycker jag det låter som en jätterolig idé. Och som jag lyssnade på Jetat Sports på det här, och de började spåna efter ett nyårslopp liksom, och det lät ju väldigt spännande faktiskt. Själva tanken tror jag är jätterolig och jättebra. Det tror jag också, för jag tror att vi behöver den här lite spiceade. Jag kommer ihåg att jag redan i fjol sa att de borde testa kvalformatet i ett av de så att säga tränings, de här pre-season och testing så att säga, att de hade testat kvalformatet där. Likadant nu, de skulle testa i så fall saker och ting på andra eller tredje testperioden. Det hade varit mycket smartare i fjol. Så att, och är det så att man inte hinner med det, får man ju ta det under säsongen med någon form av extra feature och lopp som inte räknas in då. Men ja. Mm. Ja, men det minns jag du var inne på även förra året, att man ska, och jag kan hålla med på det planet att man måste nyttja träningarna vettigare. Man måste nyttja testerna vettigare till att testa de här grejerna. För varför ska du testa det i ett race? Eller under en racehelg? Att det är så himla korkat. För blir det fel så blir det ju fel för hela världen att se. Och det är ju så pinsamt för en sport som Formel 1. Med de pengarna och alla människor som investerar i sporten och alla människor som tittar och följer sporten. Att man inte gör det på ett bättre sätt. Det blir, ja, ursäkta mig, men det blir bara pinsamt. Så att jag håller med dig. Att använd testerna, in-season testing, pre-winter season testing, till att testa allting. Hur dumt och korkat det än må vara, men testa det för guds skull inte under säsongens gång. För det känns bara så himla dumt. Så det tycker jag, jag håller med där. Och det, för de som lyssnar kanske tycker jag håller med mycket, men det är ju så, det är ju uppenbart att det funkar ju inte. Och det är bättre att testa grejer så att du vet ungefär vad det är du har att ha att göra med helt enkelt. Men jag tänkte på här när Roger pratade om det här gamla kvalformatet, de testade.
det här med in- och utvarven. Varför gjorde man inte så att istället för att tiden skulle, du skulle behöva köra över start och mål innan tiden har gått ut, så räckte det med att du lämnade alltså utgången på depån, att det var där det var, att tiden skulle ha gått ut. Tänk hur spännande det här blivit då, för då hade någon stuckit just innan och gjort sitt utvarv och sen gjort sitt kvalvarv. Det hade liksom blivit, då hade man ju hunnit och då hade det blivit lite mer av en shootout. Men nu blev det liksom, det blev bara konstigt. Mm. Nej, men det är ju precis det som är lite av min poäng, även om den kanske för vissa låter lite svamlig. Men alltså det är ju så att hade man tänkt ju till de här sakerna, det är ju inte egentligen, är det inte jättedetaljer, utan det är ju de här små grejerna som du är inne på till exempel, som hade kunnat göra en skillnad. För att missberäkningen var ju enorm, alltså att det kunde vara 3 minuter kvar innan det ens var liksom alla, det var bara en stor soppa av hela det där, alltså det vill jag inte se igen i Formel 1 sammanhang i alla fall. Så det hoppas jag att de finslipar. Men det känns som att Formel 1 nu när Liberty har kommit in, man får liksom äntligen, man får öppna upp sporten lite grann. Så jag tror att det kommer att bli successivt nya konstruktiva och bra ändringar i Formel 1-sporten. Det får vi hoppas. Absolut. Nu kommer ni till någon av de mest intressanta punkterna. Det är såklart teamen och testerna i sig. Lyckligtvis har man ju kunnat följa Sky, som har lagt ut massor på YouTube och på sin hemsida, och det finns ju så mycket att snacka om teamen. Jag tänkte vi gör helt enkelt så, eftersom att vi ligger lite efter med den här podden, att vi betar av team by team som vi brukade göra tidigare. Och det finns lite att prata om angående teamen, och jag tycker vi börjar med mästarteamet Mercedes. Där har det ju blivit en hel del. Vi har Lewis Hamilton som har varit och rest världen runt, och man sett hur han har tränat. Han verkar fired up. Vi har fått ett nyförvärv från Williams vid Valtteri Bottas som kommer in. Och vad tror vi om den här förar-lineupen under året? Jag tror den blir ganska bra. Åtminstone till en början. Sen får man ju se vad som händer. Alltså Lewis kan ju vara lite jobbig att tampas med. Speciellt om Bottas är bra nog. Att han börjar ta poäng och placeringar, och då kan det nog bli tufft. Men det är nog en topp par de har i alla fall, Mercedes. Det är absolut, det tror jag också. Vi vet ju att det är riktigt duktiga förare som rattar den här bilen. Så att det ska bli kul att se när förarduren. Dessutom så är det ju så stor skillnad på dem också. Inte bara körningsmässigt och inställningsmässigt sådär, men även liksom personlighetsmässigt, så ska vi kul att se hur de här går ihop under året. Jag tror inte att det kommer bli en sån här Nico Rosberg, Lewis Hamilton situation i Mercedes det här året. Vi får se hur det blir om Bottas blir kvar till kommande säsonger, eller hur säsongen förlöper. Det ska bli väldigt intressant att se. En annan stor snackis är ju också T-vingen, och den är ju lite intressant. Vad säger ni om den? Jag tror att den är ett viktigt inslag om de förbjuder hajfena, så att säga. Och då kan ju T-vingen vara alternativet. Jag tror att Mercedes har förstått att den där hajfenan är nog så säker. De tar lite olika spår. Ett spår som är en konventionell bakdel på, så att säga, ner efter luftintaget. En del som är hajfena och en del som är alternativa lösningar, helt enkelt. Mm. Så att jag har inte så mycket emot den, för jag tycker inte den är så stor. Men Mercedes visar att det finns olika vägar att gå. Ja, men jag tror även, skulle hajfena bli förbjuden så lär nog den och T-vingen också bli det. För Ross Brawn verkar inte tycka så mycket om den heller. Den har ju fått smeknamnet klädhängaren, och jag kan ju lite hålla med att det känns som att det är någon som har glömt en klädhängare där bak som hänger kvar och kladdrar lite, men... Det är så svårt att tänka att en sån liten, någon centimeter tjock vinge liksom ska göra någon skillnad egentligen. Alltså så pass stor skillnad att det är nödvändigt. Så att vi får väl se. Det kan ju vara så att Mercedes har trollat alla andra stallar, satt dit den bara för att se hur många som kopierar den. Och nu är det jättemånga som har gjort det redan. Så att, jag vet inte. Det känns lite roligt. Ja, absolut.
Något mer vi ska fylla i på Mercedes innan vi går vidare från dem? Egentligen två saker. Dels det är ju stallet som har stabilast inledning. De gör mest varv. De kommer ha mest koll på det. På det viset så är de ju väldigt stabila och ser ut att vara favorittäppade. Jag vill också understryka det som ni var inne på. Jag tror Bottas Hamilton kommer vara en jättebra förarkombo. Visst, Hamilton är väldigt speciell som person, men jag tror att han respekterar Bottas på ett helt annat sätt än det tjuv- och rackarspelet som blev med Nico. Så att, och jag tror också att Hamilton har lärt sig. Han har lärt sig att han inte ska bli en sån intrig. Och han har lärt sig att han kommer vilja vinna stallets förtroende fullt ut om han spelar ett bättre spel än det som han, så att säga, blev lite utmanövrerad. Och att stallet ändå favoriserade Nico, hårt att säga. Men de gillade Nicos sätt att arbeta i stallet. Det är inget snack om saken. Så att, jag tror nog att Toto Wolffs snack med Hamilton bakom stängda dörrar var väldigt bra för båda parter att förstå varandra. Så att, och det i sin tur gynnar relationen mot Bottas. Så att jag tror att de kommer faktiskt köra väldigt bra tillsammans. Jag tror de har hittat en jävligt bra dynamik i Mercedes. Så att de blir svårslagna. De har inte ens det hindret i år. Att det är två stycken som kör av varandra. Ja, nej, jag tror att de blir väldigt svåra. Men några som ändå måste hålla som överraskningen och det positiva beskedet, det är ju ändå Ferrari. Jag såg bland de första filmerna från när de filmade från Fiorano, och bilen ser ju riktigt, riktigt aggressiv ut, riktigt, riktigt stabil. Problemet har ju med Ferrari har ju varit liksom inte bara det overall package, men bak stabiliteten liksom har ju varit jätteproblem. Bilen har varit riktigt, ursäkta svenskan, grisig att köra i regnförhållanden. Nu tycks du ha fått en bil som ser väldigt mycket mer följsam och fin ut. I alla fall när man ser Sky Sports film från Barcelona testa, så ser ju bilen riktigt fin och planterad ut genom kurva. Vad blir det? Kurva 3, den långare högen, med mera. Så det ser ut som en snabb Ferrari i år. Nu är det, Ferrari har ju alltid i alla år varit ganska snabba på testerna. Det känns som att de å ena sidan blir lugna till få sig och sin italienska press, att de inte får dem hängandes på sig under testerna. Så att de har ju ofta startat bra och sen gäller det att det håller i. Men jag håller med dig att det ser väldigt stabilt ut. När man har sett bilder från det så ser man ju att alla bilar är lite oborstade och lite opolerade i körningen, och de kastar lite här och där. Men Ferrari ser väldigt följsam och väldigt förutbestämd och beräklig ut när den kör. Så att jag tror precis som du att de har hittat ett stabilt koncept att bygga vidare på. Men de vågar inte ropa hej igen, för de har oftast varit snabba på förtesterna och sedan inte kunnat leverera. Så att det är väl det som möjligtvis talar emot Ferrari, om man kan säga att det talar emot. Men att de spelar ut korten ganska fort för att lugna sina fans och press, så att de kan jobba med att utveckla bilen istället för att behöva släcka bränder på panikfrågor från pressen. Men jag tycker också att den ser väldigt, väldigt bra ut faktiskt. Och Kimi Räikkönen har ju satt det jättefina tider. Jag tror att det här är en bil som passar Räikkönen minst lika bra som Vettel. Så Vettel kan få det tufft i år, tror jag. Nej, men det. Jag hoppas att bägge killarna verkligen får vara där och verkligen nosa nu på Mercedes. Vi får den tajta fighten också. Vi ska inte understryka andra team. Vi kommer till dem alldeles strax också. Och sen är det ju lite kul att se den här sidepod luftintaget på sidorna där, lösningen som är lite annorlunda, lite så här våglig, lite annorlunda från vad man kan se på konkurrenterna. Det är roligt att Ferrari nu börjar flaxa lite grann och gå lite annorlunda vägar än att vara mainstream, om man får säga något sådant inom Formel 1. Och sen är också en annan rolig grej att vi har ju inte hört i pressen Ferraris kaxande, för vi har ju alltid hört Luca de Montezemolo, vi har hört Marco Mattiacci, vi har hört många andra inom Ferrari genom tiderna höja sig själv innan säsongen, att nu ska vi vara bättre än förra året, och nu ska vi vara bättre än Mercedes, och nu ska vi vara bättre än Red Bull. Och nu är ingenting, jag har inte hört någonting. Vi har hört att man ser att de jobbar metodiskt, man ser att bilen ser fin ut, jag tycker att man kör in i depån, man gör förändringar, bilen ser bättre och bättre ut. Som vi var inne på, Räikkönen har två snabbaste dagar under testerna. Jag tror att Ferrari har hittat nu någon form av stabilitet som vi hoppas att de kan bygga vidare på. Ja, det har ju varit, även han högsta chefen där har ju varit förra säsongen, inför förra säsongen var han ju, nu är Ferrari bäst, och nu är han, och det är väl order
högt uppifrån från honom själv nu den här gången, att ingen får säga något och ingen får säga att nu blir vi bäst och ingen. Vilket är lite så här roligt, för han ska väl sluta som Ferrari-chef här ute det här året, har jag förstått. Så att man skulle ju tänka sig att han vill att sista säsongen blir bra och vinstrik, men nej, de håller tyst. Och det har tydligen så varit ganska sura miner från Italien, från medias håll, därför att de tycker de är för tysta. Mm. Och inte säger någonting. Fette och Räiken har väl knappt gett intervjuer överhuvudtaget nu i Barcelona. Så att, ja, vi får se. Men jag tycker de ser starka ut. Och som du säger, sidepod-lösningen på Ferrari-bilen ser ju riktigt bra ut. Jag för mig, var det inte McLaren som testade några så här jättesmala, ganska höga sidepods ett år? Ja, det tror jag. Så att det är lite liknande det. Men om man tittar på bilderna på Ferrari-bilen, så ligger ju sidepodsen precis över hjulupphängningen fram. Vilket gör då att de borde ju få ren luft in istället för den störda luften som blir efter hjulupphängningen där, som det kan bli på en vanlig. Så att, det kan nog ha varit en ganska bra lösning. Den är ganska smal också, och den här roliga hålet som har på ovansidan som leder in. Det har jag ju aldrig sett på någon bil förut, så det var lite nytt. Kul att det är de som kommer med lite nya, spännande, möjligtvis riskfyllda grejer. Mm. Sen en grej som jag höll på att glömma, det är också att om man tittar på bilen så ser man att de har ju jättemycket rake. Även andra team, för Red Bull är vi vana att se ha extrem rake på sina bilar. Men vi såg också nu att även Ferrari med flera har, bilarna har mycket mer lutning, som rake betyder. Att det är mer rake på bilarna nu än vad jag har uppfattat det tidigare år. Och det är ju helt enkelt för att maximera effekten på golvet och diffusen, helt enkelt. För att generera så mycket effektiv downforce som möjligt. Jag tycker vi ska gå till mästarteamet från 2010 till 2013, vilket är Red Bull Racing. Här har det mycket snack. Det var snack om att de var i Barcelona med en inte komplett racebil inför Australien. Jag har ingen aning om bakgrunden till de spekulationerna, men hur som helst så ser ju bilen extremt fin ut. Hajfenan på Red Bull-bilen ser extremt bra ut. Jag tycker att den ser, som man kan förvänta sig, extremt följsam och bra. Det är ett bra chassi. Vi vet ju vilka designers och vilket folk som finns i Red Bull, så att man kan inte förvänta sig så mycket annat från Red Bull. Egentligen det enda som kan hindra Red Bull, det är om power unit inte levererar den effekt som finns, för att chassierna är ju, jag skulle säga att det är ju i toppklass på Red Bull-bilen. Mm, man förväntar sig att de ska vara där uppe nu. Frågan är om det är så. Och frågan är egentligen, varför förväntar vi oss att de ska vara där? Så fort man byter tekniska innovationerna, så vet vi att Adrian Newey har ju alltid varit mästare på att hitta de där nya grejerna, hitta de här nya sakerna. Så vid de stora reglementsändringarna, bortsett från förra nu då, men det skyllde de ju på motorn, så är de där. Så det är väl därför Mikko, egentligen, att man har den förväntan att Adrian Newey alltid ska skapa mästarbilar. Det som var i och för sig väldigt intressant. Det är ju han då. Ja, det som var intressant var också att den har fått väldigt mycket beröm för att den är så clean. Det är väldigt lite extra vingar, det är väldigt lite extra kompensationsvingar hit och dit, och det skulle ju tala för att det finns fortfarande mycket aerodynamik kvar för dem att spela med. När de kommer med en sån clean bil innan situationstecken med lite hjälpvingar, då kan de ju faktiskt bygga på det väldigt mycket. Så att, ja, jag tror att de blir farliga i år igen, bara de får ordning på Renault-motorn, som sagt. Absolut. Där är ju frågan också, att om bilen är så clean, så kanske det talar för att de inte är där med sin riktiga bil. Det man kan fråga sig, lite som Janne och alla de här är i sin podd också, är så, varför gör man så? Jag menar, det är ju en sak om man har tester tidigt i januari och säsongen börjar i slutet på mars eller början på april. Men nu är det liksom, det är knappt 2 veckor till första race efter testerna är slut. Jag menar, det är ingen som hinner kopiera det du har gjort. Och även om de skulle hinna kopiera någonting du har gjort som är jätteinnovativt, så har de ingen chans att testa det. Så ingen skulle våga sätta det på sin bil till Australien.
Och alla kommer ändå se din bil i Australien. Så det är lite så här fråga. Varför, ja, det är så konstigt egentligen. Man tänker efter på den där grejen. Så. Det är konstigt att gömma sin fart och liksom hålla på och traska. Hålla på så. Det känns jättekonstigt. Ja, det är ju det som är kallat för sandbag. Och jag vet inte vart Red Bull skulle supergynnas av att sandbaga nu i det här skedet. Egentligen. Men det är ju inte helt otroligt att heller, men det får vi helt enkelt se då, hur det lär ju komma fram förhoppningsvis längre fram då, huruvida det stämmer eller inte, men det ska bli intressant att se hur det ligger till Red Bull-bilen faktiskt. Mm. Jag tycker vi går vidare, vi går till fransoserna, och det är ju såklart Renault jag pratar om. De har ju flyttat på en dansk och fått in en tysk i form av Nico Hülkenberg. Jag tycker att det är helt rätt, jag tycker att Hülkenberg äntligen får sin chans nu att skina i ett team med bra resurser. Palmer, jag var ändå lite förvånad att han skulle, att han vart kvar ändå. Nu har vi ju hört då att det var lite disputer med Mr. Renault själv då, Abitbull och Kevin Magnussen, men det vart i alla fall Palmer som fick behålla sin sits. Nu är de ju tillbaka, de har fått chansen att få göra ett eget chassi, ett egen bil nu, till skillnad från en nödbil som jag skulle säga från förra året då, när man köpte Lotus i ett väldigt sent skede och helt enkelt bara gjorde en, ja, mer eller mindre en redesign av egentligen samma bil. Så att den ser ju väldigt bra ut, måste jag säga. De var ju också någon snack om att de var tvungna att ändra något på bilen. Vad var det? Var det bakvingen eller vad var det för någonting de var tvungna att ändra på Renault-bilen? Ja, precis. Bakvingens fästen tror jag eller någonting var för tjocka eller stabil, någonting sånt. Så att de kom få ändra det till Australien. Men bortsett från det så ser ju bilen stabil ut med tanke på att de ändå är ett relativt ungt team. Jag tror säkert att de kommer finnas någorlunda där fram. Frågan är om de når den där topptrion redan i år eller inte, men en stor favoriken är de väl insatt. De har ju vinnarkänslan sen tidigare, så att jag tycker det såg stabilt ut ändå, förhållandevis, precis som Haas gjorde, så att jag tror de har tagit ett stort steg faktiskt. Jag tror det för Renault-motorn är bra och att deras bil i sig är ganska bra i år. Sen är ju frågan om de, jag tror de kan vara där uppe och slåss någon gång, men inte hela tiden, utan det kommer nog vara vissa banor så här, men jag tror de kommer nog vara bra. Jag tror mittfältet generellt kommer vara väldigt jobbigt i år. Faktiskt, i alla fall första halvan av säsongen kommer nog vara ganska tätt och mycket kamper i mittfältet. Och de kommer nog vara där i toppen, skulle jag nog gissa. Det har väl varit ganska bra. Folk har tyckt ganska bra om deras bil borta i första testerna. Så att, ja. Nej, men jag håller Renault högt. Jag tror att de kommer att överraska och kunna göra bra, riktigt bra resultat. Jag tror att årets säsong kommer att vara riktigt stenhårt nu när Renault har fast chans att göra ett eget chassi. Det kommer att vara stenhårt. Det kommer att vara riktigt stenhårt, och det är ju precis så vi vill se det. Vi hoppar till Force India, och här tror jag säkert att bilen kommer att kunna leverera bra resultat, men rent designmässigt känns det ju som att någon först nös när han skulle designa fram nosen, och jag vet inte vad, fick någonting som gjorde att han eller hon helt enkelt inte riktigt förstod hur en bil skulle se ut. Sen är det någon som har varit på Legoland och satt ihop någon form av bakdel som jag inte har någon aning om heller varför den sitter där, för den ser för taskig ut. Så designmässigt så ser det ut som en myrslok som springer igenom Tjernobyl någonting. Den är riktigt ful. Sen om vi ska snacka och vara seriösa med rent prestandamässigt, så tror jag säkert bilen kommer att kunna vara där den har varit de senaste åren, och kunna ligga och vid tillfällen nosa på podier. För så bra tror jag att bilen är nu när de har legat och fight på som riktigt höga placeringar i konstruktörsmästerskapet. Det är vad jag tror. Esteban Ocon kommer in och Sergio Perez är kvar. Mm. Och nu kanske bilen dessutom blir rosa. Så vi får se. Åh, herregud. Jag vet inte. Det är svårt att läsa av Force India. De kommer säkert ligga där de låg förra året.
så länge inte alla andra har tagit väldigt stora steg. Och med alla andra menar jag framförallt Sauber och att Toro Rosso har blivit mycket bättre än vad de var förra året. Då helt plötsligt kommer Force India att tappa. Ja, vi kommer väl till Williams, men de är också lite svåra att läsa. Deras, ja, vi tar det sen. Nej, men det är ingenting. Men jag håller på att Force India ligger ungefär där de var förra året, och att har inte de andra gjort ett jättesteg eller ett någorlunda stort steg, så tror jag att vi kan få en riktigt härlig fight. Och så får vi se om Renault är mot Red Bull Ferrari hållet eller om de ligger lite på gränsen mot det de var förra året. Det ska också bli intressant att se. Jag tror att Force India får det tufft i år om inte Mercedes-motorn är så klart mycket starkare som det har ryktats om. Jag tror att de får svårt när de andra teamen, Renault och andra team, tar ett steg, stort kliv framåt resursmässigt och kraftmässigt. Så jag tror inte de kommer behålla sin fjärde plats, för det var väl där de faktiskt fick fantastiskt nog, eller om inte jag missminner mig helt fel. Jag tror de får vara glada på en femte, sjätte plats faktiskt. Men det är om Mercedes-motorn är överlägsen, det är deras smala lycka för att behålla den positionen, tror jag. Nej, det tror jag också, för jag kan inte se att de ska hitta den här jättestora aerodynamiska innovationsgainen som kommer kunna göra att de tar steget så mycket närmare framåt. Sen kan man ha fel också, sen kommer det säkert vara kaosrace också, men jag tror att det kommer att bli en säsong där det blir väldigt tufft för dem. Förarmässigt Ocon kommer in. Ja. Jag tycker att det är helt rätt att man plockar Ocon över Wehrlein. Jag tycker att Wehrlein har dit kommer vi också, men jag tycker att Ocon sitter jag ska försöka vara opartisk, men jag kommer förklara varför jag har mina åsikter om Pascal Wehrlein. Det har sina förklaringar. Perez, han är fantastisk på att bevara däcken. Han är en fantastisk förare, har en fantastisk attityd, är bra för Mexiko och tycker jag förtjänar att sitta där han sitter. Bra förare med dålig budget. Så att vi får väl se. Ja. Jag tycker vi hoppar till amerikanerna, jänkarna och Haas. Jag tycker de har fått ihop en riktigt snygg bil faktiskt. Till kommer gör Kevin Magnussen, vilket är kul. Han har ju nu hoppat mellan ett par team då, från McLaren till Renault, från Renault till Haas, och får en lite längre deal med Haas, och Romain Grosjean är kvar, vilket jag tycker är ett helt korrekt val av Jean Haas att välja den här förarduon. En väldigt stabil förarduo till största del. Och även där, när man tittar på filmer och videor, så ser ju även den här bilen väldigt den ser väldigt förutsägbar ut. Den ser ut att trivas på banan. Det är inga så här onödiga kast. Det verkar inte vara stora indikation till understyrning och sådär. Så att det verkar som att Haas återigen tillsammans med Ferrari har fått ihop ett riktigt hållbart och förhoppningsvis bra overall-paket. Ja, jag tycker det är helt fantastiskt att de har så bra tillförlitlighet på ett team som är i princip ett och ett halvt år ungt. Alltså, det är givetvis mycket komponenter från Ferrari som gör det, men de var ju bland de mest tillförlitliga teamerna på första testerna, och det är ju helt otroligt att ett så ungt team kan liksom ta check på så mycket, som jag säger, rookie-misstag som man skulle kunna ha till en försäsong eller försäsongstester. Så jag tycker det är jätteimponerande. Sen vad de blir, det vet jag inte, men man kan bara berömma teamet för att ett så ungt team klarar av liksom och leverera en så tillförlitlig bil direkt med stötta av Ferrari. Superbra gjort. Absolut. Ja, och de har deras sån, vad heter det? Hi-Fi är ju faktiskt riktigt jäkla snygg, måste jag säga. Ja, det håller jag med om. Den försvinner ju helt, för det märks ju knappt att det är en hi-Fi där bak. Och den är faktiskt ganska snygg generellt sett också. Och som sagt, de har ju fortfarande samarbetet med Ferrari. Men samtidigt så är ju bilen, alltså den är ganska annorlunda än Ferrari i det stora hela. Så det är ju mest under ytan som det är Ferrari-delar. Så att de har gjort ett bra jobb för i år med sin nya bil. Och de verkar som sagt verkar vara riktigt bra. Och det har väl snackats lite borta i Barcelona att
de kan vara där uppe i toppen av mittfältet till och med under det året. Så att det låter ju ganska spännande. Man får ju hoppas att det faktiskt är så, för det är ju fler desto bättre. Men det skulle vara kul om Haas blir det nya Force India som är där och nosar på sista podiumplatserna. Det skulle vara väldigt intressant att se. Faktiskt. För att det tror jag att de har är kapabla till att göra. För att de har hittat någonting i sättet att sätta upp byggnaden av teamet, av bilen. Och även måste jag ge dem cred för sättet de faktiskt uppdaterar aerodynamiken under året. Även om det inte är så drastiskt som kanske Red Bull och Mercedes, så verkar de hitta de här viktiga sakerna som ändå gör skillnad för att hålla dem stabilt i fältet utan att de glider ner och blir en Manor eller en eller förra årets Renault. Så att jag tycker att man kan bara ge cred till Haas. Det enda som man kan peka på det är väl det här med de här bromsproblemen, men jag tycker att det är sånt som man får räkna med ett så här nytt team, men annars är ju Haas riktigt bra. Ja, det är kul ur ett marknadsmässigt synpunkt också, om nu Liberty ska försöka få upp intresset i USA och få in Relay Race där, så krävs det ju nästan att det amerikanska stallet som är på griden lyckas någorlunda i alla fall. Nu var de ju inte dåliga förra året, men lite bättre. Det var inne amerikansk förare också. Ja, men vi får hoppas på Newgarden eller Alexander Rossi i sådana fall. Det de vill jag se. Jag tjatar om dem hela tiden, men jag kan inte se att man kan ta någon annan då. Alltså, de är ju så bra de två förarna. En har vunnit Indy 500. Rossi skulle jag också vilja ha sett det. En har vunnit Indy 500, den 100:e upplagan, med i princip ingen bränsle kvar på sista varvet, och den andra, Joseph Newgarden, kör för Penske i IndyCar Series. Har vunnit flertal gånger också. Så det är ju två riktiga young guns. De är fräscha, de är ung, de är snabba. De passar perfekt för Haas Formel 1-stall. Vi hoppar. Jag tänkte ta Toro Rosso, men jag tycker vi måste beta av Williams. Det är många som vill höra om Lance Stroll, och jag tycker att vi måste leverera det till dem. Lance Stroll, ja, vi kan väl bara säga så att jag ska försöka vara så opartisk jag kan, men det är ju lite money talks och lite crashy crash där, och jag vet inte vad eran åsikt är om Lance Stroll så här långt. Jag är orolig att det är lite Maldonado-varning faktiskt. Och att gå ut på första träningarna och köra på ett sätt som man kör av två gånger är ju lite en omdömesfråga, hur man testar och kör bilen. Och jag har ju inte hört någon dementi från Williams som säger att nej, det var fel på bilen och det var absolut inte Strolls fel. Så att jag får lite Maldonado-varning faktiskt. Så att jag undrar om de just nu kliar sig lite i håret och hoppas verkligen att saker ska rätta ut sig till Melbourne. Men jag är inte så positiv till det där, det kan jag säga. Innan jag måste få avbryta Mick och bara säga en väldigt viktig poäng. Jag tycker att det här håller på att eskalera nu med att hoppa över serien. Jag tycker att man nu måste... det måste ske liksom några regler så att det blir så att du måste gå igenom ett visst antal serier innan du kan åka upp i Formel 1. För du kan inte snart hoppa, om fortsätter det så här att man går från F3 upp till 2017 års Formel 1 bilar, då är det ju uppenbart att man måste ändra på systemet, för då fungerar det ju inte. Vi kan inte ha folk som hoppar över GP3 eller GP2 och sen... Nej, det blir inte, för att fortsätta det så här, vad kommer, alltså från F3, jag menar, det är ju liksom nationella formulaserier som Formula Renault som är steget under, och då är det ju inte långt ifrån go-kart. Jag menar, ska folk hoppa från go-kart VM upp till Formel 1? Alltså, det blir ju absurt. Jag hoppas ni förstår mig rätt, men det håller på att bli det, rent ärligt. Så att jag tycker att man måste gå igenom ett visst antal serier innan man kan köra en F1-bil. Punkt slut. Jag håller med också. Jag håller med. Så att Massa kommer få mycket på sina axlar. Den saken är klar om det här ska fortsätta. Och är det så att Stroll skulle visa sig där, då måste de nog till och med tänka om under säsongen och sätta in någon rutinerad förare som egentligen borde platsat där i stället. Men vi får se. Vi kan ju givetvis ha fel, men jag får väldigt dåliga vibbar av det här. Ja, nej, det är ju riktigt klantigt att komma och krascha så att teamet inte ens kan köra bilen för att det finns slut på reservdelar. Alltså, man måste ju ha lite omdöme när man kör också på något sätt. Jag är ingen Formel 1-förare, men på den här nivån
måste man ha mer omdömen så där i första testet, tycker jag. Jag tycker det är för dåligt. Jag tycker det är på tok för dåligt. Ja, då får vi fundera mycket med Williams där så. Ja, mycket tidigt. Om man ska fortsätta på Williams där, förlåt, om man bara ska fortsätta med Williams där också, så sitter de med en ganska svag förarduo nu också, tycker jag. En person som mentalt har slutat som kommer tillbaka, och sen då en förare som absolut inte gått igenom klasserna. Så att Williams är väldigt skakigt på förarsidan, måste jag säga. Och sen problemet för Williams är att de har ju ett problem att fylla sitsen framöver med några riktigt bra förare. För det är inga förare som kommer att vilja gå till Williams av toppförarna. De kan ta Diresta som finns tillgänglig. De kan ta Sutil. Fast jag tror inte att de kommer att ta Sutil. Men han finns ändå fortfarande i krokarna på något sätt. De skulle kunna ta Button. Även om han kanske inte skulle vilja gå till Williams. Men rent, om vi ser logiskt sett, så finns möjligheterna. Men det är inte de här liksom Fernando Alonso, Vettel, Räikkönen, Hamilton-förarna som finns på marknaden att välja mellan heller. Så att de har satt sig i en dålig sits också. Giovinazzi skulle man kunna stjäla i och för sig om man hade verkligen velat. Men sen han har inte heller imponerat riktigt, tycker jag. Det lilla han nu körde. Men ja, alltså jag är inte helt övertygad om att Massa, att bara det här med att Massa är liksom i, att det är negativt att han är inställd på slutet, för han har egentligen, han har ju noll press på sig, tror jag. Han är ju där för att fylla sitsen, eftersom det fanns ju val såklart. Men så att jag tror, alltså han kör ju ganska mycket utan press, förutom från sig själv möjligtvis. Så jag tror ändå det kan nog vara en ganska bra säsong för honom, så länge bilen är okej. Men, ja, absolut. Nej, men jag håller med dig. Så är det svårt att säga, va? Nej, men jag tycker vi släpper där, och så får vi se om Stroll hinner växa till sig. Jag står fast vid min åsikt att jag tycker att fler serier borde gås igenom innan man kommer till Formel 1. Och med det, I will rest my case. Vi går till Toro Rosso. Där har vi då en av de snyggaste bilarna, enligt mig i alla fall. Ser fruktansvärt bra ut. Den är så vacker att se på. Jag tycker att Renault-motorn låter bättre än vad den har gjort tidigare år, och jag tycker att den ser ut att gå extremt fint i kurvorna, och jag tror att det här kommer bli en sån här bil som kommer kunna göra sån här bra resultat som de har gjort tidigare säsongen när de var 5 och 4 till exempel. Jag tror det var i Austin, Texas, om det var 2015 eller vad det nu var, när Verstappen gjorde ett sådär superresultat. Så att det är en bil designad av James Key som kommer att kunna göra det som den är designad för, helt enkelt, att leverera bra resultat. Håller med. Den är ju både snygg, men den har ju också väldigt mycket likheter med Ferraris design. Och det måste ju båda gott. De måste ju vara verkligen nöjda när de kommer ut och ser hur mycket likheter de har med Ferrari i det här språket. Så att jädrigt snygg färgsättning och bil, och lovande grunddesign. Sen har det ju gått sist och där på testerna här. Det var ju verkligen ingen roligt antal varv de fick ihop. Men tycker ändå de kan ändå vara lite uppstickare i mittfältet om det visar sig att grunddesignen stämmer. Ja. Men sen har de ju också, jag måste ändå ge dem cred, för de har ju också två förare. En som jag håller extremt högt, som är Carlos Sainz, som jag tycker är precis lika värd att köra en Red Bull Racing-bil som Verstappen. Sen en Daniel Kvyat som har hittat tillbaka till sitt goda själv, som jag definitivt tror mycket på. Sen om man kommer att vara kvar i Red Bull-familjen, det återstår att se, men att jag tycker att det är starkt att bli petad, i och för sig till viss del press från Red Bull att flytta upp Verstappen och egna misstag, men även att vända det under säsong och bli motiverad igen och bli kvar i teamet och känna den stabiliteten över det här året och bygga vidare på det. Det tror jag, det visar styrka, och det tror jag kommer hålla honom kvar i Formel 1 även framöver. Håller med. Sen vart de kommer vara ett resultatmässigt, ja, det återstår att se, men jag tror att de kommer kunna vara där. De har bra chassin, de har riktigt bra chassin. Vi såg vad de gjorde förra året när de hade fick liksom jättesent besked om vilken motor ska vi ha. Vi fick ta en Ferrari. De hade ett jättebra chassi och kunde verkligen använda det till sitt fulla
sin fulla potential ut efter förutsättningarna. Såklart de tappade lite grann efter säsongen eftersom att de andra power unitsarna fick de här uppgraderingarna, men det var en bil som var riktigt, riktigt, riktigt konkurrenskraftig under året. Så att vi kommer att se en stark och snygg Toro Rosso under 17, och det ser jag fram emot. Nu ska jag släppa min opartiska sida och faktiskt säga att nu kommer testets riktiga, riktiga besvikelse, och det är McLaren Honda. Jag tycker det är pinsamt att se hur de håller på. Bilen är ju nervös som en åsna, alltså. Den är ju riktigt, riktigt, riktigt nervös in i kurvorna, ut ur kurvorna. Det finns ju en film på YouTube där man ser att, jag tror att det är Stoffel Vandoorne som kommer in i en högersväng och bilen bara släpper hela bakdelen. Det bara släpper och släpper och släpper, och det låter konstigt. Den ser inte ut att ha bra körbarhet i drivlinan, feldesignad oljetank. Ja, men den ser inte stabil och följsam ut, helt enkelt. Nej, det är ganska fint. Den är ju verkligen dålig. Ja. Ja, den ser riktigt dålig. Det ser inte bara dålig ut rent utseendemässigt på många plan, inte alla, men många. Men den ser ju även väldigt extremt nervös. Det ser ut som att förarna inte riktigt vet vad de kan förvänta sig. De vet som inte att nu när jag kommer in i kurva 4, vad kommer bilen att göra då? Vad kommer bilen att göra i kurva 5? Det ser ut som att de kan inte lita på bilen. Och jag tycker nu att nu får det baske mig vara dags att börja piska upp sig lite grann för Honda. Nu har vi liksom köpt att de har haft en dålig säsong när de kom in. Ja, det får vi väl köpa. Andra säsongerna kan vi väl köpa. Men nu måste vi börja se de här förbättringarna, och de har sagt nu att de har ju gjort en split på motorn då, likt Mercedes då, med skillnad på turbinen och turbon och placeringen på dem, och de ska gå aggressivt fram. Men att gå igenom 4 power units under testerna, det är för dåligt. Det är alldeles för dåligt för ett team som McLaren. Ja, det finns inte mycket mer att säga så. Men tydligen så är det inte bara motorn som folk tycker är dåligt, utan bilen i sig har också verkat vara inte jättebra. Så att de kanske har tidigare, förra året exempelvis, så var det ju mycket snack om att bilen är perfekt, men det är motorn det är fel på. Men nu så kanske det är fel både på motorn och på, möjligtvis på lite på bilen då. Svårt att veta exakt vad bilen klarar när det som driver bilen inte är bra, såklart. Men om det nu är så att bilen inte är jättebra, så då kommer de inte vara någonstans, även om motorproblem löser sig liksom. Absolut. Mm. Jag tror det är flera problem med McLaren. Först och främst givetvis motorn och power uniten. Det verkar inte finnas tillit mellan McLaren och Honda. Och det visar ju sig som att än så länge har startat ganska illa. Två, bilen i sig beter sig konstigt och oförutsägbart, och det är inte bra. Men sen vill jag säga en tredje sak. Jag tänkte på det när jag såg deras lansering av bilen. Ni tänkte på det. Men hur de presenterade sig som ett stort multinationellt företag. När alla andra team försöker just göra sig som team. Man presenterar sig som team. Det är en jättefabrik bakom mycket. Men man vill ha en teamkänsla. Man vill göra det lite personligt. Lite liksom så nära. När till och med Mercedes presenterar teamet med 2 förare och sin teamchef och sådär. Sen när McLaren gör det, där kommer vdn upp och pratar och vet inte ett skit om hur man bygger bilar. Och sen kommer Bollier upp och pratar lite grann, och sen så kommer en teknisk designer upp, och så kommer de pratar så stort. Jag tror att Ron Dennis tappade greppet först när han satte Whitmore som teamchef. Han gjorde jättemycket dåliga val. Sen försökte han återta och skapa någon form av tillbaka till de grundvärden McLaren hade. Lyckades inte med det, blev sen utmanövrerad. Jag ser inte riktigt att McLaren hittar tillbaka med den inställningen de har. Man kan inte göra sig som ett multinationellt riskkapitalistbolag i princip i tv. Och så tro att man ska få en teamkänsla som sen funkar, att man drar åt samma håll. Så jag tror att de har fundamentala problem med hela stallet för att kunna driva det framgångsrikt faktiskt. Jag tror inte att de kommer reda ut det om de inte gör några jättestora förändringar. Det känns inget bra när man ser deras lanseringar och deras sätt att presentera saker och ting. Nej. Sen så tycker jag att det verkar som att McLaren håller på att bli den nya Ferrari. Den här Ferrari som var överallt. De pratade och det levererades ingenting. Jag tycker att Ferrari har kommit till McLaren status under 2012. Och de här åren när McLaren var riktigt stark, Ferrari började liksom komma dit, medan McLaren började liksom hitta någon form av inget sammanhang, ingen
ingen sammansvetsad känsla som team. Inget, alltså det känns som att folk drar åt olika håll och man vet som inte vad man gör. Jag tror att det här, jag kan bara tänka så här, att det som McLaren behöver ha, det är att ha en annan power unit, ligga och vänta på Honda tills de har utvecklat det klart, genom att ha ett team med till exempel Manor och låta Manor använda en Honda power unit medan de är kvar med Renault eller en Mercedes, om de hade gjort så lite längre. Under tiden hade McLaren kunnat titta på Honda och se genom några säsonger om det är något paket som är värt att satsa på eller ej. För att direkt hoppa till Honda och sen nu ska dra om hela teamet. För att 2014 var ju ändå McLaren-bilen bra. Jag menar, Magnussen var på podiet, Button kunde leverera bra resultat. Så att jag hade trott på en sån lösning istället för att direkt hoppa till Honda. För det, nu är de ju verkligen, nu ska de ner från botten och upp igen, och det har de inte tid med. McLaren hade hybris, tycker jag, helt enkelt, som du är inne på. De hade hybris att vi kan inte köra med samma motor som Mersa, för vi kommer få sämre. Vi kommer inte vinna VM och göra. De var inte där med sitt tekniska team. De var inte överlägsna med sitt tekniska team. Det var inte Red Bull ändå och så vidare. Jag håller med dig. De skulle ha kvar med den och varit ödmjuka nog att nöta ett outstanding möjligt tekniskt team, aerodynamiskt och så. Och då är det faktiskt att ta motor. Hybris faktiskt. De håller med dig. Det är lätt att vara efterklok förstås. Men, ja, absolut. Nej, de trodde att de kunde göra som på glada 80-talet, 90-talet, och att det skulle räcka. Det var så mycket sedan det. Ja, nej, men det är svårt också, för att den enda erfarenheten Honda har, det är ju från IndyCar, och det är ju en helt annan specifikation på motor och bil. Så att det är svårt att säga att det ska gå bli som det var under Senna Prost-tiden och motorn var helt överlägsen. Så att det var nonchalant. Och Hondas chef Yusuke Hasegawa sa ju nyligen själv också att de har många problem, och förutom då oljetanken så vet de inte riktigt själv heller vart alla problem är. Och det är ju uppseendeväckande konstigt faktiskt. Mm. De satt med den bästa powerunitern och skaffade sig den sämsta. Absolut, det är ju så. Det är ju ganska uppenbart att det blev pannkaka om det här. Mina kära vänner, vi måste avsluta med det sista teamet på gridden. Vi har tyvärr förlorat Manor. Jag tror att Manor hade förgyllt våran tillvaro om de hade haft en bil som var någorlunda med på noterna. Men de är inte med oss, och vi får ju då säga så att jag vill ge respekt då till vad de har gjort i Formel 1. Jag vill ge respekt till Jules Bianchi. Hans legacy kommer att gå vidare även om teamet inte finns just nu. Och det är mycket det som jag vill, gör att jag vill se Manor också, för på grund av Bianchi. Han har ju också fått en egen gata i Nice. Tycker jag är väldigt värdigt en förare som hade en framtid som var extremt ljus framför sig. Jag tycker vi då ska prata om Sauber. Sauber, ja, vi kan väl börja med min syndabocken som heter Pascal Wehrlein. Jag kommer inte att bry mig, nu kommer jag vara lite kaxig och säga så här till även mina lyssnare, att jag bryr mig inte ett skvatt om huruvida ni har åsikter runt Wehrlein. Jag tycker att det är extremt korkat att köra på ett obordat sätt under Race of Champions, som gör att du kompromissar din start på Formel 1-säsongen. Det är min åsikt runt honom. Kan det vara den här valpigheten som han faktiskt visar upp, som också var en del av hans personlighet, gjorde att Force India nekade honom platsen till Ocon? Alltså, det finns ju någonting i hans personlighet som är omoget och som är svårt att jobba med, och känns som att det utkristalliserar sig gång på gång med lite små saker. Så att jag håller med dig. Han får lite skylla sig själv. Det som är mest tråkigt är att han startat säsongen som vanligt, så hade Marcus Ericsson fått en riktigt bra värdemätare, och hade Marcus spöat honom, då hade han höjt sina aktier jättemycket. Nu kan man säga att han blir den första förare, och det kan han ju vara glad för. Men det hade varit jävligt bra om han också hade fått matcha en som alla i runt omkring är erkänt lovande förare. Det hade varit bra för honom själv. Så att det finns både för- och nackdelar om man nu kommer till hans del i det hela sen. Men jag har absolut inget emot om andra, och Giovinazzi som också är en bra förare för att köra, men det hade varit för Mackan att slå honom. Absolut. Nej, jag tror det hade varit bra för Marcus, för jag tror faktiskt att han hade kunnat slå Wehrlein vid flertalet
occasions, som man säger på engelska. Men, och det säger inte jag bara för att han har varit i teamet längre än Wehrlein, utan bara för att jag tror att jag har lite känsla att Wehrlein är lite överskattad för vad han är. Jag tror hellre på någon som Ocon, som har en bra attityd och har kört. Han är ju tillräckligt bra för att ha varit Mercedes förare blivit utlånad till Renault för att få köra där och sen åter hamna i Force India tack vare Mercedes. Det bygger ju också inte bara på att du är en duktig förare, utan också att du har en bra work ethic, alltså att du helt enkelt är driven och har en bra attityd. Medan Wehrlein fick kämpa för att ens bli kvar i Formel 1. Han körde ju för Manon förra året, tog en poäng, vi ska ge honom det, men ändå fick kämpa för att ens vara kvar i Formel 1. Sauber var ju hans sista utväg. Det var ju inte så att någon satt och sa jag vill ha Pascal Wehrlein. Så var det ju verkligen inte. Force India har jag hört lite grann när jag pratat med Janne Blomqvist lite privat så här. Vi har lite kontakt så här. Så har jag ju hört att det har ju tydligen varit så att Force India har föredragit att jobba med Ocon över Wehrlein. Och då säger jag som Janne Blomqvist sa i en intervju som jag gjorde med honom tidigare här, att på den här nivån har du inte råd med sådana saker. Du har inte råd att bete dig på det sättet på den här nivån. Jo, det skadade sig inte mellan dem lite grann under några tester där någon gång när var det Mercedes förare blev sjuk eller vad det var, så valde han att hoppa in i Mercedes-bilen istället för att köra kvar i Force India-bilen och nästa middag eller vad det var. Det var väl inte heller jätte... Så jag vet inte om det var order högerifrån, men jag vet att det har tagits upp någon annanstans också, att det var där det skar sig ordentligt mellan dem också på något sätt. Så det har inte varit riktigt bra gjort att han valde att hoppa över till Mercedes-bilen istället för sin bil. Ja, men det verkar som att det är ett attitydproblem där. Och vad vi kan säga till Pascal Wehrlein är att han kan krya på sig och förhoppningsvis är han med och kör i Melbourne och ge Ericsson en bra match. Ericssons pressansvarig Robert ska jag prata med på tisdag den 7 mars för en intervju med honom. Det ska bli intressant att försöka få till det. Pratar vi Marcus Ericsson, jag har ju hört att han verkar vara mer taggad och redo. Han verkar vara fired up, han verkar vara mer vältränad än någonsin och redo för en ny säsong. Jag tror att Ericsson kommer att bygga vidare på det han har byggt på tidigare. En förare som är väldigt duktig och sådär. Ja, vad säger jag skulle bara vilja... Jag skulle behöva säga att Sauber har sett hyfsat stabila ut ändå de sista dagarna på testerna. Men om man ska vara ärlig så ska man förvänta sig det. De var väldigt tidiga på att ställa om till bil. De var tidiga på att besluta om att köra med 2016 års motorer. De måste starta bra för att ha någon som helst chans. För de kommer få det tuffare och tuffare ju längre året går. Både för att de har en dålig budget, men också för att då kommer motorn bli äldre och äldre så att säga prestationsmässigt. Om du jämför med hur de vidareutvecklade 2017 års motor. Så att de kommer att ha en väldig utmaning att de måste starta ganska bra för att ha någon som helst chans att vara med i slutet på säsongen. Så att, ja, har de startat försäsongerna bra? Ja, okej. Okay. Men det är de tvungna att göra om de ska ha någon som helst chans under året totalt sett. Så att, vi får se det. Men det är i början de har chansen. Sen blir det tuffare och tuffare. Absolut. Nej, det är... Det kommer ju bli en liten Toro Rosso-effekt helt enkelt under fjolåret. Det är så det kommer att bli om du frågar mig i alla fall. De kommer att kunna vara hyfsat med på noterna och sen så kommer det att fejda ut då under säsongens gång då, eftersom att det kommer att vara ett riktigt uppdateringskrig då mellan de andra Power Unit-tillverkarna och det kommer ju att påverka Saubers performance såklart. Och det måste få vara avslutningen på denna återkommande podd. Vi kommer vara tillbaka under testerna som kommer nästa vecka och försöka vara lite jämnare med podden. Jag tackar alla som har haft tålamod och jag vill tacka vår panel som är så hängiven och trogna varje gång. Mikko Lakkauri, F1 Start och Roger Hemberg. Tack så mycket för att ni var med i Motorsport idag podcast. Tack.